Hej på er allihopa. Mår ni bra? Vi kan göra så vi ställer oss upp. Sträcker på oss lite, snurrar runt lite. Heja på den som står bredvid lite så här. Hej och trevligt till dig. Och vad fin du var idag sådär. Så kan ni få sätta er ner sen. Ja, ni får fortsätta på fikat sen. Så roligt att få vara här. Tommy Log heter jag. Så jag ler hela tiden. Nej, men gör jag inte det så får ni säga till. Hallå! Nu hörde jag något. Hörde ni någonting? Hallå! Ah, jag känner igen den där rösten. Hallå! Ja, det är... Vart är hon någonstans? Hallå, Ellinger! Där, oj. Oj, ursäkta. Berit. Ellinger! Plastlådan! Mm. Hallå, hej, hej. Kan vi heja på Berit? Hej, hej! Åh, mycket folk! Ja, det är jättemycket folk här. Jättekul att se. Det är en del i din ålder också, Berit. Ja, vad trevligt! Mm. Du, Tommy! Ja, vad är det, Berit? Jag har läst en jättebra bok! Ja, vad bra. Har du något boktips här till oss? Ja, det är världens mest kända bok! Ja, men den boken är ju jättebra. Den är ju så spännande. Det har vi hört om här idag och massa saker. Ja, det är jättespännande. När Tommy och Annika kommer att hälsa på. Jag heter Tommy. Och där sitter ju Annika, ser du? Ja, men vi är nog inte med i den boken, va? Är du med i den här världens kändaste bok, Annika? Nej, jag tror du har fått det här lite om bakfoten, Berit. Va? Jag hör lite dåligt. Jag tror att du har fått det här lite om bakfoten. Va? Ska du sparka i baken? Nej, alltså. Hon hör ju lite dåligt. Berit? Ja? Världens mest kända bok är inte Pippi Långstrump. Utan det är ju Bibeln. Så vet. Tommy! Ja, vad är det, Berit? Du står och hittar på saker här framme. Jaha, vad har jag hittat på nu? Du lägger ju ut fel! Står här i kyrkan och berättar. Vet du en sak? Världens mest lästa bok är Bibeln! Och inte någon Pippi Långstrump som du står och säger här. Alltså, ursäkta mig, men jag tror att det var du som... Nu hör jag dåligt igen! Ja, Berit, jag tänkte jag skulle fortsätta berätta om den här boken. Pippi Långstrump! Nej, Bibeln. Så jag tänkte om du... kan gå ner tillbaka till den här lådan och sen... Det är så fuktigt där! Ja. Men vi får försöka ordna det där. Du får väl lite papper sen eller något att torka det med. Så ska jag berätta lite mer om den här boken. Blir det bra? Ja! Ska vi säga hej då till Berit? Hej då, Berit! Hej då! Ja, jag vill inte ligga i den här lådan. Nej, men du får ligga en liten stund. Åh, plast! Mm. Ah, okej. Berit, hon är lite tokig. Bibeln är ju faktiskt världens mest lästa och spridda bok. Ser ni vad jag har för något här? En blå bibel. Är någon som har en sån hemma? Kanske något liknande. Det finns ju massa biblar såg jag på ett bord där utanför idag. Bibeln är världens mest lästa och kändaste boken i hela Bibeln. Är någon som vet förresten vilken bokstav det finns mest av i hela Bibeln? Om man räknar ut det. Ordet B, nu ser jag Bibeln här. B, B, det är två där, Bibeln. Så ordet B är det ordet som finns mest gånger i Bibeln, va? Sen är det ju massa andra, så jag har ju faktiskt här. Bibel betyder ju många böcker, så jag har ju en stor Bibel med mig här idag. Ser ni den? Ska vi se här. Wow, ska fäckla ut den. Ser ni vad många böcker där? Bibeln betyder många böcker. Så här är det massa böcker. Det finns 66 böcker totalt. Här kan man ta ut en bok löst. Det är som ett bibliotek, hela Bibeln. Här finns det historiska böcker, berättelser om kungar och annat som står berättelse om. Här finns det poetiska böcker, det finns profetiska böcker om profeterna i Gamla testamentet bland annat. Och så har vi Nya testamentet och tillägg som heter Apokryferna på 11 böcker. Den här profet tänkte jag på. Är det någon som vet alla vad en profet är? Det kanske inte alla. Vilma, kan inte du komma fram? Hjälp mig här, kom. Titta, Vilma, min dotter. Hon är 8 år. Hon kan få en applåd här om jag hjälper mig. Här, få hänga med pappa här. Du, Vilma, om jag skulle göra så här. Jag ska vara här. Så får ni liksom lyssna på vad hon säger. Och jag som säger. Stå upp. Stå upp.
snurra runt. Sträck ut tungan. Säg till din granne vad fin du är. Med tungan utsträckt. Varsågod och sitt. Ja, nu ska vi se här. Ja, då ska vi se här. Vems vilja gjorde ni nu? Någon som har förslag? Var det... Vad säger du? Är du ute i skjortan där? Vad säger du? Min! Men jag sa ju ingenting till er. Vad sa du? Vad jag som sa till Vilma? Precis. Jag var Vilmas profet, eller hur? För jag viskade till hennes öra och hon berättade för er vad ni skulle göra. Så är det i Bibeln med profeterna och människorna som lyssnade på Gud, hörde vad han sa och sen berättade de vidare till folket så att de kunde lyssna och göra. Tack Vilma, tack för hjälpen just nu. Tack. Så där finns många saker i Bibeln, profeter och historiska händelser och sånt där. Och skulle man tur lite så känna vad Bibeln verkligen är för oss människor idag, så har vi faktiskt pratat om en grej redan idag här som Annika läste. Ser ni här? Jag har min superficklampa med mig. Ser ni? Oh. Det här med ljuset på min stig. Guds ord, Bibeln är ju Guds ord. Så om jag går ner för mörkret här så kan jag se. Nu är det ljust här i och för sig, men vi kan ha fantasi. Så ser jag vart jag ska gå någonstans utan att snubbla, eller hur? Sån är Bibeln. Hjälper oss genom livet, vart vi än går någonstans, så att vi inte ska snubbla. Lyser upp våran väg. Jesus sa själv i flera tillfällen att jag är världens ljus. Och att vi skulle följa honom. Här har jag en annan grej. Kanske har ni en sån här. En liten svart låda, det är ingen telefon eller något, utan det är sån här GPS. Vad har man en GPS till? Vad säger du? Hitta vägen. Så brukar den säga så här. Gör en U-sväng. Och så brukar en tjej som pratar. Den säger massa saker vad man ska göra och åka så man hittar rätt. Dit man ska någonstans. Bibeln är som en karta. Eller som en GPS. Som gör att man kan navigera och hitta rätt i livet. Om man ska svänga vänster eller höger. Kanske står man och funderar kring ett riktigt svårt val i livet. Då kan man gå till den här bästa vännen som Annika pratade om, Bibeln, och läsa i den och försöka förstå vad Gud vill att man ska göra. Som en karta, som en vägvisare är Bibeln, som ett ljus. Här har vi något annat kul. Vad är det för något? Är det någon som vill ha den här? Ja! Tror ni att jag skulle lyckas och kasta upp den här på läktaren? Ja! Hur många tror att jag klarar det? Vi har mycket tro på läktaren. Det är sämre här nere. Det brukar vara tvärtom ibland, men det är lite annorlunda i Eskilstuna här. Det är tro på läktaren. Okej, jag ska försöka ett försök. Så ni kan sitta här nere, ni kan få någonting så. Jag ska försöka. Så ska jag berätta vad det... Kan ni klappa lite så här? Så jag får lite hjälp. Ja. Yeah. Jag ska ända upp på läktaren alltså. Ah, det gick inte det. Oj, oj, oj. Ah, det är värt den. Tack. Någon kan ta den där. Gud har en plan för varje människas liv. Redan när vi ligger i mammas mage, står det. Har ni gjort det allihopa? Har ni ligger i mammas mage? Det är faktiskt så, även om en del kanske inte kommer ihåg det. Så är det så att vi har legat i mammas mage. Och redan där har Gud en tanke, en plan för varje människa. Och det kan vi också läsa om i Bibeln. Sen är det också något intressant. Det här. Vad är det för något? Ja, det ser ju alla att det är ett hjärta. Ett kärlekshjärta. Bibeln är vad då? Jo, det är ett kärleksbrev. Till alla människor. Ty så älskade Gud hela världen att han gav den sin enda son. För att var den som tror på honom inte skulle gå förlorad utan ha ett evigt liv. Jag har en liten... om man nu skulle göra så här. Bibeln, den här stora jag hade, är ju en stor bibel, eller hur? Den är ganska stor. Ganska tung så. Så har jag den här bibeln. Den är också lite mellanstor, ser ni det? Och så kan man ha mindre bibel som vi delar ut idag. De var lite mindre. Men skulle man ta bibeln och göra den så liten som möjligt, då tänker jag inte på... Det är ett fysiskt, utan budskapet i Bibeln. Så blir det här som vi läste nyss.
Guds kärleksbudskap. Ty så älskar Gud hela världen. Och då har jag med mig bibelkuben här. Ska vi se vart den börjar. Här. Ser ni den? Ser ni? Här är precis det som det handlar om i Bibeln. Det viktigaste budskapet i hela Bibeln. Här är människan. Här är Gud. Han älskar människorna så mycket så han skapade människan till sin avbild. Men människan har valt att gå sin egen väg. Nu ska vi se här. Ettan så. Så Gud kunde inte vara tillsammans med människorna. Men Gud sände sin son som hette? Jesus, ja. Och han dog på ett kors för vår skull för att han älskade människorna så mycket. Han blev lagd i en rikmans grav. Vad hände sen? På tredje dagen uppstod han igen till livet. Och detta gjorde det möjligt för varje människa som vill tro på honom att få en relation med Gud igen, att få komma till honom. Så vi blir kompisar med Jesus, eller? Det är budskapet, det är kärnan i Bibeln. Yes. Och vad vill Jesus då? Vad vill Gud? Jo, han vill att vi ska berätta om det som står. Det är precis det jag berättade nu, som jag berättar här framifrån. Det vill han att vi ska berätta för andra. Inte hålla det för oss själva. Så ursäkta. Jag har ju nästan glömt bort. Det är viktigt. Alltså, här har jag liksom fixat i ordning här och förberett med lite hjälp här. Oj, oj, oj. Körsbär, det finns citron, det finns jordgubb, det finns... vad är det här för något? Det är ju godis från hela näringskedjan. Hörrni, jag tänkte så här, eftersom vi är i kyrkan och så tänkte jag att vi ska berätta om Bibeln, vi ska dela ut våran tro, vi ska inte hålla den för oss själva. Så tänkte jag göra en omvänd kollekt här. Så jag tänkte faktiskt här, se till så att ni skulle få de här kolorna. Skulle det vara okej? Hur många är lite sugna på en kola nu så här mitt i gudstjänsten? Men då är det ju så att eftersom jag tror på Jesus och sådär och Bibeln och allting. Så tänkte jag så här. Hur skulle Jesus ha gjort? Hur skulle han ha gjort när han skulle delat ut såna här kolor här i gudstjänsten idag? Jag ska fundera ut något bra sätt här. Nu har jag det. Alla som är snälla ska få. Som sitter fint på bänken och är tysta. Ja, nu var det någon som pratade där. Alla som sitter tysta, raka i ryggen. Så ja, alla som sköter sig ordentliga, snälla, de ska få kolor. För så måste det ju vara, eller hur? Alla snälla, det hade Jesus gjort. Va? Nej, vänta, nu får jag tänka efter. Jesus han sa vid något tillfälle att han kom ju inte för de perfekta människorna. Utan han kom för de sjuka, de svaga. De ville han vara till hjälp. Så att vi kan inte bara ge till dem som är duktiga och snälla. Men... Annika, kom. Du har ju varit med länge här i kyrkan, eller hur? Yes. Du är ju nästan som... En Annika, en stor applåd här, tycker jag. En av mina förebilder. Du Annika, jag tänkte du har ju bra koll här, både på äldre och yngre, tror jag. Jag tänkte så här med kolorna. Jag tänkte att de som har varit här flest gånger får flest kolor. Så att de som har varit flest gånger på söndagsskolan, de som är mest gånger här i kyrkan på gudstjänsterna, så vi kan ta den här terminen då. Så att de som har varit här många gånger får många kolor. Och de som är här bara idag kanske, knappt om de får en halv eller något. Fast det är ju inte rättvist. Har du någon känsla här att kolla ut vad du kan tro? Du vet någon som brukar vara många gånger? Jag vet en del som har varit här många gånger. Men det kan ju inte bli rättvist. Tänk om man inte visste om att man kunde komma hit för en dag då. Det kanske inte är rätt det heller. Nej, kom på Annika en grej. Ja. Det går inte. Nej, det går inte. Du får sätta dig igen. Ja, okej. Okay. För du vet, vid ett tillfälle så berättar Jesus en liknelse om några män som jobbade med att plocka ner vindruvor så här. Och så berättar han på kvällen när de skulle få betalt. Så stod de uppradade på rad med händerna utsträckta så här. Och så skulle de få, och så fick de en peng där, en 100-lapp kan vi säga att det var. Så fick de nästa en 100-lapp, och sen en 100... Wow! Alltså han kom ju bara sista timmen. Han ska väl inte ha så mycket som vi andra. Då var det så att det var en kille som hade kommit sista timmen bara. Och plockat 3-4 vindruvor och stod där. Men han fick lika mycket betalt.
Och så är det med Gud och med Guds kärlek. Det spelar ingen roll om man kommer till honom mitt i livet. Eller om man har trott på honom kanske hela livet. Så alla här, om det är för första gången i kyrkan idag. Eller om det har gått här varenda söndag hela livet. Så du är lika älskad av Gud och han vill alla lika väl. Så att vi kan inte dela ut bara till dem som har varit många gånger. Ah. Ursäkta, det är så pinsamt tycker jag ibland. Man står så här, man har förberett någonting, man står fram. Det är ju bara att dela ut till alla. Eller hur? Det är jätteenkelt. Så jag ska be här, vi förbereder. Vi hade några tjejer här, Ellen och... Kan ni komma, ni ska hjälpa mig att dela ut. Vi har fler kvar här. Men, nej, stopp. Nej, ni får sätta det in. Det går ju inte heller. För vet du, en gång så berättade Jesus så här. Han berättade om en man som hade 100 bä, bä. Och en kväll när han räknade så var det bä, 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 bä. Nej. Han räknade igen. Bä, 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 bä. Nej. Alltså det fattades ett får. Hela tiden han räknade. Det var bara 99 stycken. Så han kunde liksom inte ordna med liksom för kvällen. Han kunde inte somna. Så han gick ut och letade och spanade överallt. Tills han hittade det fåret som hade sprungit bort. Och när han kom hem med fåret så var det fest och glädje. Så egentligen skulle vi dela ut de här kolorna till alla som inte var i kyrkan. Så här, vi får spara de här. För så måste Jesus ha menat. Eller hur? För att de som inte är här, det är de vi ska leta på och berätta om vad de tror. Nej, så... men jag tror vi gör så här. Jag tror jag har lösningen. Alla, lyssna nu. Alla får två kolor. Den ena får man behålla själv. Så. Den andra kolan spar man. Man kan äta upp den ena och stoppa pappret i fickan. Den andra spar man och ger till någon som inte kunde vara på vår gudstjänst idag. Så ger man den och säger så här: du, jag får lyssna på en jättekonstig kille, lite lätt flintskallig och knasig, han var från Västerås, bara det är konstigt. Och han sa en massa saker, han sa att jag skulle ge den här kolan till dig. Och så kan du gärna säga någonting att Gud älskar den här personen och att du kan dela din tro med den personen och skylla på mig. Så du får två kolor. Precis som Gud vill att vi ska göra med Bibeln, vi ska dela med oss av Guds ord. Den ena får du behålla för dig själv. Och den andra får du dela med dig av. Så nu ska vi ska sjunga någon sång här och be lite också. Så att under tiden så ska ni tjejer få dela ut dem här. Två stycken till varje person. Innan får man behålla. Ska vi göra så också under tiden de delar ut här. Att vi knäpper våra händer. Tittar svart. Så ber vi en bön för de här kolorna och de här personerna vi ska dela ut till. Tack Jesus för att vi får vara tillsammans på den här festgudstjänsten idag. Du ser det budskap som du har gett oss därför att du var den bästa vän, att vi får läsa om dig i Bibeln. Tack för alla personer som du inspirerade som fick skriva ner ditt ord. Tack för att vi idag kan få läsa om personer som misslyckades men som du reste upp. Tack för att om det är någon som känner sig misslyckad här idag så kan du uppmuntra den personen, ge den nytt hopp och ny glädje. Tack Jesus för de här kolorna nu som bara är en pappersbit med lite gegga inuti, lite en kola, men att den här kolan vi delar ut till våran vän, till våran kompis, våran granne, arbetskamrat, dagiskompis, klasskompis, vem det än är som vi tänker på, att vi får dela ut den här kolan och få berätta och dela våran tro med den personen. Tack Jesus för att du är med i fortsättningen av den här gudstjänsten. I Jesu namn. Amen. Bra. Tack ska ni ha.